Vi har tre ekipage i startvolten för kategori B-monté. Vi säger klart för start. Klart. Ett. Två. Kör. Vi är iväg i dagens montélopp kategori B. Invändigt finns två Hults, Jamira, Rebecka Olsson. Till ledningen pressar sig då tre Moltas Liv, Vilma Malmberg med där bakom. Sen ett Hults, Axmira. Hade kortkörning här ifrån början. Om ledningen varvet från mål så finns då Moltas Liv, Vilma Malmberg där framme. Kom ihåg nu, mina ryttare, att vi har endast friridning cirka 100 meter från mål. Leder gör tre Moltas Liv, Vilma Malmberg med där bakom. Två Hults, Jamira, Rebecka Olsson. Vi avslutar med ett Hults, Axmira, Johanna Bergström. Samla ihop fältet för en ridning sista 100 metrarna här. Vi har ett uppvisningslopp med Moltas Liv och Vilma Malmberg där framme. Närmast i ryggen skuggar Rebecka Olsson med Hults Jamira. Som tredje häst sitter ett Hults Axmira, Johanna Bergström. Ger oss väg ut på den sista bortre långsidan. Allt jämnt. Tre Moltas Liv, Vilma Malmberg där framme. I ryggen har vi två Hults, Jamira, Rebecka Olsson. Med som tredje häst ett Hults, Axmira, Johanna Bergström. Passering 500 meter. Leder oförändrat där framme. Det gör tre Moltas Liv, Vilma Malmberg. I ryggen sitter två Hults, Jamira, Rebecka Olsson. Som tredje häst Johanna Bergström uppe på Hults, Axmira. Det är monté kategori B här med dryga 500 meter kvar till mål. Moltas Liv, Vilma Malmberg där framme. I ryggen sitter två Hults, Jamira, Rebecka Olsson med som tredje häst ett Hults, Axmira, Johanna Bergström. 400 meter kvar till mål. Kom ihåg nu att vi håller ihop fältet till 100 meter kvar till mål. Vi har de här, kära publik, mitten av slutsvängen. Hults, Axmira försöker bakifrån där, men leder gör vi oförändrat med tre Moltas Liv där framme. Sen i ryggen Hults, Jamira med försök på utsidan från ett Hults, Axmira. På väg ur den sista svängen i monté kategori B. Här har vi allt jämnt då. Moltas Liv, Vilma Malmberg som äntrar upploppet. Kommer bakifrån. Det gör ett Hults, Axmira, Johanna Bergström. Med där invändigt finns två Hults, Jamira, Rebecka Olsson. Håll ihop fältet, tjejer. Vi har dem här. Kära publik, ta emot dem. Monté-ryttare, kategori B. Moltas Liv, Vilma Malmberg, Hults, Jamira, Rebecka Olsson och Hults, Axmira, Johanna Bergström. Det är tre Moltas Liv, Vilma Malmberg som drar ifrån mot mål.